fanáro, ami gli... Ok. Se vi man flest danser. Ja, den närmaste är svar mot vatten. Den som är närmast mig alltså. High ground då. Han 20% är svar mot eld. 20% svar mot luft. Och den där då? Den där är svar mot vatten. Jag kan göra en warm tremor på den här jäveln. Jag ska ta 5 turer och få tillbaka skiten. Men den når jag inte. Ah, jag får bli den närmaste då. Jag skjuter på den här jäveln. Get fucked, bitch! Oh, jag borde göra en vattenpöl här uppe. Har du varit här förut, Martin, eller? Nej. Fan, du hittade ett jävla geg istället där uppe, alltså. Ska jag köra? Jag tänkte att det skulle kunna bli krig och vill ha high ground. Kan du TP upp med den, Martin, eller? Till dig. Ska jag göra på en gång? Oh. Du når inte. Nej, jag sa till Link. Jag når nog. Fast jag kommer dock hamna i combat. Jag vill skjuta ett skott först. När du är i strid, tänkte jag. Om du bara kan placera mig här någonstans. Ja. Jag skjuter på då. Vänta. Hur är man out of sight nu plötsligt? Jag hade ju läge förut. I think. Så. Skött. Jag satte in. Så, nu är han inne. Nu är alla inne. Så skjuter jag. Ah, man kan gå lite på vad de heter. Wave Dreamerna svar mot eld till exempel. Ah, Earth Dreamer, Flame Dreamer, Storm Dreamer, Brahmos the Wanderer. Brahmos. Ah, det här. Jag tror det är en referens till Gandalf. You shall not pass. För den bro. Han är så mycket physical, kanske tar dig till Earth Dreamer eller Storm Dreamer och knocka en av dem. Jag kan ta Earth Dreamer och den andra kan. Linkan borde gå på den här jäveln. Yeah. Deras porträtt ser ju som fan som en jävla porträtt. Inte på mig, inte på mig, inte på mig, inte på mig. Ingen healing, ingen healing. Fan, släckte sig skjuten igen. Okej. Oh, kyss mig. Taunted. Här kör vi en source orb. What the fuck is this? Martin, please help me. Kan du tippa upp med please? Jag vet inte om du vill vara här. Man har väldigt dålig sikt. Ja, men gör det på dem. Please, I beg sure. You. Det kan I beg of you. Yes. Ty. Jag ska bara göra damage här först innan jag går upp till det. Lägga en crescendo på honom och sen bara okej, thanks, bye! Ja, i och för sig. Det hade varit en bra idé i så fall, antar jag. Jag tänkte om man kan sluta den här Wave Dreamer först. Ah. Ja, men kyss mig baklänges! Nådde inte med combustion. Och Brahmos har som väntat på Portionist. Din jävla dumbass. Mm.
gör så här. Kan hjälpa Link lite. Genom att förgifta marken under dem. Och den, när han sprängs så sprängs hela skiten. Och Linkar ni ju innan honom. Så han kan flytta på sig. Tippa upp mig! Press! Help me! Help me! Du är out of sight. Ja, men för fuck Snake! Jag sa ju det här stället är konstigt. Oh my god. Det gick backfire. Okej, what needs doing? Jag och Linkan kör då. Vi är backfired! Kan du inte gå fram ett snäpp och sen... Just eftersom jag inte kan, av någon anledning, se det härifrån. Med, du nådde mig förut. Så, så liksom, det är inget som jag kan då för att jag flyttar på mig. Men jag har en gratis AP så vad är det försök? Nope, men jag blev... Ännu sämre. Det jag kan se. Ja, precis. Weird ställe. Den blev wasted. Martin måste komma ner alltså på något sätt. Når du inte honom då? Du kan typ göra knocking arrow på honom eller något. Så mycket märk för det här, men Link. Kanske något annat. Öjse, Link är ju taunted. Wait, kan jag TP här då, kanske? Link är tomt. Yep. Når du med? Jag når honom. Jag skulle kunna lägga honom. Där. Do it! Do it, do it, do it, do it, do it, do it! Kasta honom åt helvete. Åh, tack. Låt honom sprängas i frid. Jag gillar hur flaggan flyttade med honom. Vad ska jag med resten av mina AP? Kan du göra klimat på Erik kanske? Eller Link? Tror inte du når va? Alltså sagt. Ja. Rip. Vem är härnäst? Det är Storm. Sen är det Earth. Sen är det Weave. Sen är det Flame och sen är det jag. Weave. Va? Weave. Det är sen du sa det. Jag sa Wave. Eller jag sa Weave, sa jag. Ah. Skulle kunna sluta hans magic med lite vatten. Frågan är hur värt det är dock. Only you know, my friend. Only you know. Jag har svårt beslut. Så kommer Erik med en stor kebabrulle i näsan. Om jag har tur så kommer jag skjuta honom och... hålla honom frusen. Du vet inte att du är förkyld. Ja. Jag var helt riktigt långt sist. Det var illa. Vad fan hände med Bramos, lol? Han fick några isappar. Jag gillar hur han står som en staty där nere nu, med handen uppe. Fan vad Gucci alltså. Fast Crescendo, de kommer ju smälla honom dock. Ja, frågan om han förlorar sin tur innan eller efter oss. Jag tror att han kommer tinas upp och sen smälls han. Om vi har tur.
Men han blir upptinade, då går hans tur. Och sen efter hans tur så smälts den. För det smälts alltid efter hans tur. Tackar. Erik kanske bor... Kanske man ska lägga en sån här crescendo på honom. Ja, vad är det? Var han också crescendo? För de stärkar ju. Ja, det kan jag göra. Jag är inte så mycket som din kanske, men... borde göra en hel del. Linkan är tauntad, by the way. Oh. Ah. Det är därför han sprang fram. Tack för det då. Oh. Enjoy crescendo time. Fan, här kommer bli crispy alltså. Knocka, knocka. Ja. Jag ska ta kvar, men det är inte fan lätt att... Oh! Oh. En tredje är kvar, sen är jag rippad. Death resist, blink. Om jag vill då. Jag tar honom härifrån. Ja, jag tar honom på det. Oh, kul. Ah. Jag vet att det känns lite komiskt att någon går i gift och får liv. Jag gick min DPS då, men... Nästan kör. Oh, nice. Jag vet. Oh. Jag stod nad. Got you, homie. Tackar. Jag körde min line. Han sa lite undermedvetet. Oh. Du bara fuck Tommy. Bounce är så svag. Kan jag göra något mot honom? Som inte kostar 100 AP. Kasta mus på honom. Nej, det får bli en hail strike. Han riktar för att få ut. Kör, vi kan se att han försvinner. Glöm inte att loota honom sen. Ja, det är lätt att komma ut. Jag kan göra det. Åh, oh, Linka får köra nu. Nice. Han en bubbla på sig själv, eller hela sig själv skulle jag säga. Han var död för sist. Han kan vänta på det. Han har death resist, så han kan vänta på det. Okej. Okay. Jag bara tänker så att han inte blir pulveriserad nästa gång. Innan det är hans tur av storm eller earth. Men som du sa, en bubbla skulle kunna vara bra för att börja bygga upp försvaren i och för sig. Okej, okay, tar jag det. Fast det kommer ju gå på din armor innan det kommer gå på ditt liv. Vad ska jag ha då? Nej, jag skulle nog... Ja, det kan jag göra själv. Men jag ska nog köra offensivt fullt ut. Jag når inte den där, gjorde jag. Ska jag heala mig på en gång? Ja, bra. Det går bra att köra så. Så där. Långa. Får se nu. Fanns kilda de båda två kan göra. Jag ska ta den närmsta för du behöver inte göra så mycket skada på den andra för att få den inom knock range. Men så kanske kan... Ah, man! Det där kan man kissa då.
Martin, alltså, god damn, bro. Ja, men! Utan för det första, hur fan får Eriksson fart så att den gör så ont? Ingen aning. Han bara, Ba-boom! Det är The Ancient Empire's Purit's träning som... Pays off. Erik, den här är den extra som gjorde och den här kastar på Sunstrike. Så jag vill i alla fall använda den till en aktiv fördel. Hur mycket AP har den där jäveln? Mycket för att slå ut. Fuck sake, jag har ingen... Jo, det har jag. Let's see. Big money, big money, big money. Nice. Känns onödigt. Yes, känns onödigt. Yes. Yes. Det känns onödigt. Yes. Nej, jo. Nej, yes. Det känns onödigt. Ja. Nej, fuck it, YOLO. Det kör som i sångest. Ja, de vill bli AOE-ade. Sean Boyle Blob. Vad i? De skickade länk till den där Dreamernas begravning. Gjorde för fan en... Ja, bra, de skickade i alla fall looten hit nu. Ja, väldigt oroande looten. Hänger så löst det bara kan bli. Jag tror Weave brinner ihjäl. Here you go! Nice! Not bad, not bad. No you! De är körda, de. Känns han där Earthstreamen för någonting med en AP bara? Jag har inte råd med kissen längre. De mobbar Link rejält alltså. Jag får massa grejer på mig. Ta ni en Red Bull? Alla vanligt. Var du tvungen att lägga till en Red Bull? Ja, du måste innehålla lite sponsorship. Åh, du och din lukt. Den var bra Martin faktiskt. Ja, det var det jag menar som han gjorde nu. Han fick vingar på Red Bull. Erik, hörde hur Erik dog lite inombords? Åh, oh, det var humbugget! Nej, precis utanför. Jag gillar hur Link vill vara när Erik som blir AOE-ad. Han är så jävla där vi står. En bubbla på oss kanske, va? Ja, det var jag som åker med här. Vänta, charmar de AOE-blobben, lol? Ja. What a waste. Positiv sak, Fossa Strike har ju använts upp så den har inte gjort så mycket problem för oss egentligen. Om inte den blir resettad? Ja, det tar typ 4 turer innan det händer. Kanske bubblar har varit bra på oss. Ja, kör då. Det tycker jag. Men ni har ju tillräckligt löj. Jag tänker på Link är ju väldigt skadad av sig att de börjar skjuta. Att det är bättre att bygga upp en sköld då ifall vi ska vara lite långvarigt här. Yes, man är god. Snickers alltså. Då är det alltid något där då. Det kommer bli min tur innan Earthdreamen. Tänd inte upp dem där. Jag kan slå ut Earthdreamen och slå till den annars. Det är konstigt att det kräver 3 stycken. Har du Bouncing Shield? Nej.
kanske hade använt det på de andra. Nice. Det var det enda jag hade, bokstavligt. Mm. Och Raven dör garanterat nästa vända. Ja, det känns ordentligt att sköta på den. Helt slösligt har vi ju. Ska vi ge dig en kram? Okej, okay. The fuck var det då? Ja, det är att sprida olja runt om sig. Vad fan slösar det? Det ser inte ens att han kunde det. Det kan han göra. Flame och den här brinner ihjäl, så det är bara en törn direkt, lol. Så då brinner den upp. Och bara vind och eld. Bra teamwork. Nice one! Mm-hmm. De som kan flyga får uppdraget. Vad fan är det här? Ice Blobben. Ska jag försöka slå ut den som är frusen? Ja, slå ut! Den har ett bra luftresistans. Jo, men inte en sköldresistans. En rejäl käftsmäll. Kanske Siren Daggers kanske? Jag tänkte bara att jag inte gör lika mycket skada som den här. Det borde den göra. Jag tränar den bara om du kommer sluta dem också. Ja, just det. Ja. Va? Tränar den bara om du kommer sluta dem. Du slog inte ut dem. Mm. Facepalm? Frågetecken? Facepalm. Nu? Aha. What? Hur lyckades du med det? Jag har bara snik att förklara det. Ditt underbarn. Jag är 26. Jag är ett barn. Ungdom. Mindre vuxen. Stor, större vuxen. Det där kallar jag utslagning.